5, 4, 3, 2, 1. Start 80. Venstre 2 pluss over kran 40. Kran i høyre 2, halvlång. Öppna över kran 40. Dubbelvarning här. Venstre 2, håll in dike ytter. Venstre 2, håll in dike ytter. 30. Höger 2 plus. 30. 40. Höger 2 plus till vänster 2. 30. Kran i vänster 3 minus 40. Höger 4 över kran 40. Pass upp vänster 2 plus halvlång över kran 50. Kran till dubbelvarning vänster 2 minus öppna över bro trång. Till höger 2 plus 30. Vänster 2 plus lång. Till höger 2 minus öppna halvlång 50. Höger 4 minus över kran 80. Kran 30. Lite kran i höger 3 minus 40. Höger 2 minus i vägskäl till kran. Ner till vänster 3 lång och 60. Höger 2 minus 80. Lång kran i vänster 2 minus före träd. Lång kran i vänster 2 minus före träd. 50. Kran i höger 2. 50. Kom igen nu igen. Vänster 2 plus över kran. 60. Höger 3 minus lång nipe 2. 30. Vänster 2 över kran. 80. Vänster 4 minus över kran, 40. Kran till höger 3 minus halvlång nippe 2 plus över kran, 30. Vänster 3 minus, 60. Höger 4, 120. Vänster 4, 30. Höger 3 minus, 30. Vänster 3 minus, 30. Pass upp osynlig höger 2 minus, 40. Vänster 4 minus över kran till vänster 4 minus över vänster 2 minus över lyft. 50, höger 4 halv lång 50. Nedsätt kran i höger 3 minus till vänster 4 40. Höger 4 lång kran 80. Vänster 4 plus över nedsätt kran öppna till kran 40. Höger 2 plus sten inne. 40, vänster 2 halv lång. Vänster 2 halvlång öppna över kran, 50. Höger 5 plus över lyft, 30. Vänster 3 minus över kran till höger 3 halvlång, 50. Kran i vänster 4 minus halvlång, 30. Kort höger 2 plus, 30. Vänster 4 över lyft till mål i höger 4 plus. 50, vänster 4, över kran i höger 4 plus. Jättebra, Emil. Fan, jag vet inte. Det går benen som det ska. Jag vet inte. Alltså, jag hör ingenting så sett, men alltså... Det kändes inte som...